Som standard är filmer på HKR Play spärrade för nedladdning. Men du som äger filmen, du kan stänga av spärren ifall du vill kunna ladda hem din egen film. Det du behöver göra är att se till så att du är inloggad på HKR Play och så att du befinner dig på filmens sida. Och den här spärren, den hittar du om du rullar ner en bit och väljer åtgärder, redigera. Och då ser du att du har en flik här där det står nedladdningar. Och här bockar du för vad du vill ladda ner för någonting. Jag vill ladda ner originalfilmen, så jag bockar för det. Och så klickar du på spara. Och detta har alltså då tagit bort spärren för nedladdning. Så sen klickar du på gå till media. Och om du då tittar under din film så kommer det att stå ladda ner här bland flikarna. Och när du har klickat på ladda ner så finns det en nedladdningssymbol här för att ladda ner din film. När du är färdig kanske du vill slå på spärren igen och då gör du precis likadant fast tvärtom. Klicka på åtgärder, redigera, gå till nedladdningar och ta bort bocken för att du tillät nedladdning och så sparar du. Om det är så att du har textat din film så kan du också ladda ner textfilen och det gör du i så fall separat. Den finns här på fliken bredvid. Och här ser du att här finns en nedladdningssymbol för att ladda hem textfilen som hör till filmen. Lycka till!